Vi är över 100 som är med i rummet, så det är jätteroligt. Ja, men vi ska få möta talare och vi ska också prata om aktuella remisser. Beam Alliance, vi jobbar tillsammans med våra medlemmar och ni är 200 medlemsorganisationer inom hela sektorn. Och det vi gör tillsammans det är ju att hjälpas åt med att vägleda och vara vägvisare för standardisering. Och på det sättet att Beam Alliance är en plattform och vi har strukturer för det. Men det är medlemsdrivet och medlemsburet. Jag finns till vardags på kansliet på Beam Alliance och jag heter Susanne Nellerman Ek. Och stöttar den här koordineringen så vi kan vara möjliggörare för det. Vårt andra prioriterade verksamhetsområde är att främja motivationen för implementering av BIM för ökad hållbarhet och effektivisering. Och det är väl lite den bubblan vi är inne på idag. Vi ska också bidra till forskning och kunskapsutveckling. Och den här formen, eller den här kanalen kan man säga, det är ett av våra sätt att bidra med kunskapsutveckling i sektorn. Att man på en sån här BIM-frukost får en brant lärkurva. En introduktion till ett ämne och ett case hur man jobbar. De kommande frukostarna nästa då blir i april. En bit efter påsk. Då ska vi prata om öppna standarder. Och det som man skulle kunna kalla för VM i BIM, där man tävlar från hela världen i att redovisa hur man har jobbat och uppnått samarbeten med hjälp av BIM och fått ut goda erfarenheter. Och då särskilt med betoning på att man har jobbat i öppna standarder för att förbättra samarbetet. Sverige hade flera finalplatser i den tävlingen här 2020 och även ett guld. Så de där casen kommer att besöka frukosten och berätta om det. Så både vill vi ge lite inspiration för att kunna föra ut mer svensk kunnande i världen men också få att man ska få ta del av goda exempel på någonting som har gjorts med öppna standarder och öppna format. I maj så kommer vi i slutet av maj att prata om avtalsjuridik och digitala modeller. Och det handlar om vilka förändringar som behöver göras för att man ska kunna använda modellinformation genom hela livscykeln. Och det är ett projekt som BIM Alliance driver med finansiering från SBUF och med många medverkande från branschen. De har kommit en bit på väg och vi ska få höra, det blir en liten checkpoint på det. Ambitionen är att ta fram checklister men också vara med att öka förståelsen kring i de kommittéerna som jobbar nu med att utveckla standardavtalen på branschen. Där de här frågorna får komma in i. Så här, ni som tycker att det här är spännande och kanske ser att det finns hinder att modellerna ska kunna röra sig mellan de olika skedena från projektering till bygg och till förvaltning. Då tycker jag att ni ska titta in på den frukosten. BIM Alliance är ju som en del av er vet sedan 1 januari det svenska hemmavistet för den internationella standarden IFC och för Building Smart. Vi är ett Building Smart, ett svenskt chapter. Och det innebär ju då att vi kan ta hem verktyg och standarder till Sverige. Vi kan ta hem erfarenhet från utlandet och vi får möjlighet att visa upp svensk kunnande. Två gånger om året så har man två sådana här stora summits som nu är virtuella. Och vårens summit är redan nu den 15 mars till den 26 mars. Och det är då ett gediget program som löper över många dagar som ni ser. Och här finns både keynotes för dig som söker inspiration inom teman hur hållbarhet och BIM hänger ihop. Man kan säga det vi ska prata om idag. Och också samarbete inom byggsektorns parter via OpenBIM. Men det finns också ett program för dig som är riktig technörd.
Så det finns något för alla. Så att, och ni ser QR-koden där ute till vänster. Så om ni använder kameran, slår på kameran, så kommer ni till direkt länk på de här olika sidorna och kan anmäla er. Och vad är mer på gång inom BIM Alliance? Ja, men här har ni vårt kalendarium och också en liten genväg där med kameran till vänster. Idag är frukost, konferensen har vi pratat om. Intressentgrupp anläggning har mötet den 15 mars. Det är väl måndag, om jag inte är fel, eller nästa vecka i alla fall. Och sen vill jag också tipsa om den här bygglunchen som CMB har, som handlar om hur VR kan förbättra kunskapsåterföring från produktion, eller från produktion under projektering. Och det här finns ju också en koppling till strukturerade informationsmängder för att få det här att fungera. Att förbereda moment innan man går ut skarpt och jobbar. Så det, jag tror att det där kommer bli jättespännande. Sen har vi, ja, det finns mer att hämta i kalendariet, en kurs i CoClass till exempel. Det är många delar som behövs för ett digitalt informationsflöde, CoClass är en del. Och våra intressentgrupper hittar ni också på hemsidan. Vi försöker ju få alla våra intressentgrupper att hitta sin plats, eller alla våra medlemmar hitta sin plats i en intressentgrupp. Så kika in där, det finns kontaktuppgifter också till den som håller ihop. Vi har 7 stycken sådana. Ja, vad tror ni? Tror ni att vi kan ses till våren? Eller till hösten, förlåt. Den 20 september har vi i alla fall bokat en lokal. En stor lokal. Och vi tänker att vi har gott om utrymme för att kunna hålla avstånd i den. Så att det kan vara möjlighet att få återse sina branschkontakter. Om det är så att restriktionerna som vi har medger det, att vi har kommit så långt. Men vi har i alla fall förberett oss för en sån här återträff kan man säga. Och det blir då årets upplaga av konferensen Arbeta smart inom planering och byggande. Som ju sträcker från tidiga skeden in i bygg och förvaltning. Och greppar verkligen det som ligger i framkant. Men också det som verkligen har markkontakt. Alltså det som har testats i kommuner eller i byggföretag eller i fastighetsägare eller hos andra aktörer. Och det är någonting vi gör tillsammans med Geoforum. Jag tror inte anmälan riktigt är öppen än. Och vi gör som vi gjorde förra året, att vi har ett antal träffar. Men en gemensam öppningskonferens som också kommer att livestreamas för den som finns någon annanstans i landet eller som inte kan komma av någon anledning. Så sätt kryss i kalendern. Ja, aktuella remisser speglar ju också lite vad som händer i vår omvärld såklart. Och jag vill göra er uppmärksam på att det finns en remiss på SIS bygghandlingar ute nu, brett i sektorn. Och de här ska överta rollen för det som idag är bygghandlingar 90. Och de skrivs ju på 80-talet och mycket har hänt, så det är bra att det blir en uppdatering av dem. Vi kommer via vårt tekniska råd försöka få till ett remissseminarium så att ni får möjlighet att få kunskap om vad som författarna har arbetat fram här. Det finns också en länk till materialet. Jag tror kanske man måste registrera sig lite grann, men det ska vara öppet och tillgängligt via QR-koden där. Och det här, varför är det här relevant för oss inom BIM Alliance och för er? Jo, men det är ju så att i och med att vi kliver över från dokumentbaserat till modellbaserat, eller vi finns ju i båda världarna, så behöver ju en sån här riktlinje behöver ju, eller en standard behöver ju förhålla sig till den verkligheten. Och det är sådana uppdateringar som nu ska till, eller förändringar. Och som ni vet så är ju BIM Alliance också engagerade i det som heter nationella riktlinjer, som nu ska hjälpa till med kravställningen av digital information. Och här finns det då ett, ja, de här jackar i varandra. Så det här ska vi se hur vi kan
hur det kommer att landa här framöver. Men håll utkik efter, så kommer vi tillbaka. Och så något som vi kommer återvända till idag, det är ju remissen som är kring förslag till Boverkets föreskrifter för klimatdeklaration för byggnader. Och de ska ju då förtydliga den lagen och som ska träda i kraft den 1 januari 2022. Det blir som ett helt paket i olika detaljeringsnivåer. Jag vill bara, vi kommer prata om det idag. Sista svarsdag är 12 mars. Här har ni QR-koden och den kanske också dyker upp nere i chatten. Då kan ni gå in och titta på materialet. Men vi kommer tillbaka lite till det där. Så, med det så vill jag lämna över till dig, Anna. Ja. Och köra igång dagens tema. Ja, men tack Susanne. Återigen, jag är hjärtligt välkomna till dagens frukostwebinarium med tema klimatkrav och digitala informationsmodeller. För vi i samhällsbyggnadsbranschen står ju inför ökade krav på information om våra byggnader kopplat till klimathotet. Och vi på BIM Alliance, vi vill ju undersöka lite grann med det här webbinariet och vad det betyder för oss i branschen och vart vi är på väg. Och kanske framförallt vad digitaliseringen kan göra för att hjälpa oss i utvecklingen. Vi har två intressanta talare och jag vill verkligen uppmuntra er som lyssnar att vara aktiva och ställa frågor i chatten. Så gör jättegärna det, så tar vi en liten frågestund efter respektive talare. Men först ut är ju då som sagt Sofia Heinz som är expert på fastighetsutveckling och nyproduktion på allmännyttan. Välkommen Sofia! Tack så mycket! Jätteglad att få vara med i det här forumet idag. Sofia Heinz heter jag då som sagt och jobbar på Sveriges allmännytta. Sveriges allmännytta samlar ju då i princip alla våra kommunala bostadsbolag som vi kallar allmännyttan idag. Vi brukar väl säga att var sjunde medborgare bor i en allmännyttig lägenhet. Vi har stora områden runt om i hela Sverige, ungefär 850 000 lägenheter i våra bestånd. Och vi bygger ungefär cirka 10 000 lägenheter om året i våra allmännyttiga bolag. Vi har också faktiskt tagit in något som vi kallar associerade medlemmar. Det betyder att privata bostadsutvecklare, bostadsförvaltare får också vara med i Sveriges allmännytta som en del och kunna ta del av våra erbjudanden. Så att vi är en väldigt, väldigt stor beställare kan vi säga när man pratar om nyproduktion. Så att de här frågorna som ni jobbar med runt i BIM Alliance och såklart kopplingen till hållbarhet och klimat som är idag är väldigt, väldigt viktiga frågor för oss. Som vi är väldigt engagerade och intresserade av i hur de drivs framåt. Då ska jag öppna en liten presentation om jag hittar den. Så där tror jag. Kanske en tummen upp att alla ser något där. Toppen. Bra. Som sagt då, klimatkrav i nyproduktion ska vi liksom ska fokusera. Nu ska vi se om vi hittar bläddeknappen. Fokusera runt också. Men lite mer om det här liksom generella. Vi har ju såklart en jättestor agenda och ett program för hur vi ska jobba med alla våra frågeställningar i allmännyttan. Men de två viktiga visionerna som jag ser och kopplat till det här agendan som vi har här på den här frukosten idag. Det är ju bostäder för alla är så oerhört centralt för oss i allmännyttan. I allt vi jobbar och gör oavsett om det är nyproduktion. Eller förvaltning som är en väldigt stor del såklart. En fossilfri allmännytta är också en väldigt stor och fin vision som vi har. Och den kommer ganska långt utifrån att vi har ett stort projekt som vi drog igång för ett par år sedan som vi kallar Klimatinitiativet. Där vi samlade jättemånga av våra bolag. Inte alla riktigt än, men då får man kliva in i det här initiativet. Och säga att vi skriver under på att vi verkligen vill ha en fossilfri allmännytta till 2030. Och sedan tratta ner, vad kan det betyda för oss? Och där har man tittat på några
riktigt stora, viktiga frågeställningar. Ja, men vi har våra boendemiljöer. Hur kan vi jobba med klimatsmart boende? Och har jobbat in då stora nätverk och kunskapsforum runt om frågeställningarna. Effekttoppar är någonting som vi har sett. Det är en jättestor och viktig fråga att komma till bukt med. Och veta hur man ska hantera det. För det är liksom både något som tar mycket energi. Och även kostar såklart mycket pengar. Och sen har vi det här med klimatkrav på leverantörer. Som det här klickar an i, kan man väl säga. Där vi drog igång då och tittade. Ja, men när vi bygger våra bostäder. Och då är det återigen. Hur bygger vi bostäder för alla? Och då blir kostnadsfrågan otroligt viktig att förstå. Om vi i allmännyttan som ändå bygger ganska mycket, och i den perioden som vi kliver in i nu, så är hyresrätter en väldigt stor del av den produktionen som pågår runt om i landet. Dels för att vi fortfarande har ett underskott på bostäder, och det underskottet på bostäder är väldigt kopplat till de som inte har ekonomi att betala lika bra som många andra. Så att det är liksom bostäder till en rimlig kostnad som är det största behovet egentligen över hela landet idag. Men vi vet också att parallellt så måste vi också bygga hållbarare, och klimatfrågan och de perspektiven som vi kliver in i idag är väldigt, väldigt viktiga. Så när vi tittade då på utifrån klimatinitiativet, leverantörer och hur kan vi räkna på klimatkraven där. Då har vi upphandlingsfrågan. Vi ligger under LOU när vi handlar såklart. Då vi är en stor offentlig beställare. Och när vi då samlar alla så blir vi en gigantisk stor beställare. Så vi identifierar det här projektet att räkna på klimatet i våra i nyproduktionsprojekt helt enkelt. Och skapar då ett projekt som heter klimatkrav till rimlig kostnad. Det är inte som det står i rubriken här, utan det är det vi vill ha utifrån hållbart byggande. Utan det är klimatkrav till rimlig kostnad som det här projektet sen kommer handla om. Men identifieringen är ju kopplingen till upphandlingen. Här kan vi verkligen underlätta för våra bolag. Ställa klimatkrav i all vår nyproduktion så långt vi kan. Men vi behöver ge dem verktyg. Vi behöver ge dem förutsättningar. Så att vi kan göra det genom upphandlingen. Och jag lyfter här liksom även på första sidan. Kunskap är ju en av de viktiga delarna som vi ser här. Både kopplat till bostäder för alla. Och en fossilfri allmännytta. För när vi tittar på våra bolag runt i hela landet. De är jättestora i vissa städer. Och de är ganska små i många städer. Så att höja kunskapsnivåerna i alla de här frågorna. Är något av det viktigaste uppdraget som vi egentligen har på Sveriges allmännytta. Hur gör vi detta och vad betyder det i alla delar och skeden genom byggprocesserna? För när vi pratar sen digitala informationsmodeller och även när vi pratar BIM eller vad vi nu kallar de här, det här språket, det här digitala språket som vi måste koppla på för att åstadkomma detta, så vet inte alla vad det betyder och hur det kan hjälpa oss att knyta an sen tillbaka till den visionen som vi har. Ja, vi måste fortfarande skapa bostäder för alla. Det är fortfarande det de ser. Och de boende runt om i våra miljöer såklart. Vi trillar in i det här projektet då. Klimatkrav till rimlig kostnad. Det var ju ett projekt då mellan IVL, Kommuninvest och Sveriges allmännytta. Som vi drog igång, och det gick ju då under åren 2019-2020 när vi levererade fram då den här vägledningen. Och de viktiga och stora målen är tillbaka till det här som jag började med, kunskapshöjning. Det är otroligt viktigt att förstå vad betyder detta i alla delar av byggprocessen. Vi behöver ha det här verktyget. Eller metoden, modellen, vad vi nu kallar det. En vägledning för hur vi gör upphandling. För det finns så många komplexa delar i det här. Och det är komplext att bara handla ett byggprojekt i många fall. När vi då ökar kravställningen och klimat. Och många vet inte ens hur man räknar på det. Då var det här en väldigt viktig och bra steg att titta på det. Okej, vi gör en supertydlig bok hur vi gör detta.
Men hur räknar vi då? Och hur kan det här bli på ett enkelt och bra sätt? Då hade ju IVL den här byggsektorns miljöberäkningsverktyg som vi såg att vi kunde använda på ett väldigt enkelt och bra sätt. Det fanns redan där att börja jobba med. Kommuninvest krokade på som en väldigt kul och intressant som driver på utvecklingen från toppen, kan man väl säga då. Kriterier för gröna lån. Om våra investorer då ställer krav på att men ni får faktiskt lite några punkter billigare lån när ni bygger och ställer klimatkrav, då driver vi utvecklingen faktiskt lite snabbare. Så väldigt, väldigt roligt att de också var med på det här. Så att vi blir en bred, en väldigt brett en initiativ för att driva de här viktiga frågeställningarna. Och det här gjordes ju också då genom att vi hade ett antal pilotprojekt över hela Sverige. Det var ju allt från Eidar och Framtiden, MKB, LKF, nu rabblar jag liksom då kommunernas och bolagens förkortningar här, men det är Trollhättan och Göteborg, Malmö, Sundsvall, vi har med oss Borlänge och vi har med oss förvaltaren i Stockholm. Så att vi som bolag runt i hela landet tillsammans med deras entreprenörer fick testa att göra ett projekt, att ta ett projekt som de hade, göra en klimatberäkning utifrån deras kalkyl på huset och verkligen få fram en siffra på okay, hur ser det här ut och vad kostar det klimatet utifrån de underlagen som vi redan har idag i våra byggprojekt som är liksom kostnadskalkylen. Så samarbetet mellan bolagen och entreprenörerna var ju väldigt viktigt här och IVL var ute och stöttade då i de här beräkningsprocesserna och sen så samlade vi allihopa och jobbade tillsammans fram den här vägledningen. Och hur ska vi bygga upp den? Vad ska stå i? Och vad är viktigt för våra bolag? För att sen kunna gå ut och ställa de här kraven. Vi hade också med oss en jättestor referensgrupp. Där både andra stora bolag satt med. Vi hade myndigheterna med oss. Och skickade ut liksom den här vägledningen. Även den på remiss som man kallade det. Även fast det inte ligger liksom formell remiss när Boverket skickar ut sina underlag såklart. Och vad vi kom fram till då, återigen, så vi pratar väldigt, väldigt, väldigt mycket kunskapsuppbyggnad här. Och det börjar den här vägledningen med att vi ser att kunskapsuppbyggnaden är någonting som vi hela tiden måste berätta om att vi måste göra och lyfta det hela tiden. Så att när vi ska göra de här klimatberäkningarna så måste vi prata om och lyfta kunskapen i projekten. Vad betyder detta och hur gör man? Vi tittade väldigt mycket på kravens utformning. Att hitta tydligt systematiskt arbete runt det här, liksom arbetsrutiner. Vad är upphandlingsformen? För vi sitter fortfarande då i ett byggprojekt. Vi har olika sätt att handla våra entreprenader. Vi ställer lite olika krav. Kalkylen ser olika ut i olika skeden. Hur gör man i det tidiga skedet? Hur gör man i programskedet? Hur gör man i systemskedet? Siffror flyttar och siffror och material. Det vi räknar på är ju materialen såklart i huset. Det ser ju olika ut beroende på när vi köper det här såklart. En del vill handla på en totalentreprenad. Vi vet nästan inte vad det är för material än så länge. Vi har inte ens köpt det. Medan vissa köper mycket längre in i processen och specificerar sina material väldigt noga. Hur gör vi då när vi gör en vägledning? Så vi var tvungna att bryta ner även de här delarna. Och väl titta väldigt noga då in i liksom steg nummer tre då och formulera olika skrivningar beroende på i vilken skede av byggprocessen som du handlar det här huset. Så ser det ju olika ut. Så här har vi formulerat tydliga skrivningar, olika sätt att ställa krav i de olika skedena. Och då är det liksom allt från att man kan välja att bara ställa liksom förbättringskrav men också ställa ekonomiska krav och incitament på att uppfylla de kraven som man har. Hjälpa våra bolag att hitta ett enhetligt sätt att ställa de här klimatkraven. Vad vi också gjorde och vad som kom genom den här processen var att vi också såg att vi måste kvalitetssäkra datan som kommer ut genom detta. Så vi tog även fram då tekniska anvisningar kopplat till detta som också gör samtidigt att vi lyfter kunskapen tillbaka i det här.
Men sen också, hur utvärderar vi och granskar och ser vad vi får, är också liksom ett viktigt steg i detta. Nu har jag inte ens pratat liksom digitalisering i det här, men genom de här flödena så är ju att få digitaliserade siffror från kalkyl in i det här miljöberäkningsverktyget. Och nu är vi ju inte nere i den stora liksom, projekteringen, utan nu tittar vi egentligen bara på kalkyl över till miljöberäkningsverktyget. Men det är klart att vi också ser liksom ett större flöde att få material i någon digital kedja av information är ju otroligt viktigt. Men vi såg att det blir ju en bättre kvalitet såklart på datan när vi får en digital överföring från kalkyler in i det här miljöberäkningsverktyget. Så det är en jätteviktig del, och vi såg också att kostnaderna såklart går ner i detta. Men vi tänker att prata väldigt mycket framåt. Nu har vi gjort den här vägledningen. Vi börjar nu utbilda våra bolag, och vem som helst får ju såklart gå på våra kurser. Och IVL utbildar ju väldigt mycket i det här också. De sätter också upp kurser för att lära sig detta. Vad var det vi tog fram i den här vägledningen? Hur ser vi att den verkligen kan ge effekt framåt? Intresset för det här, precis som det här frukostseminariet, är ju jättestort. Och jag tycker att vi ser redan nu att vi har verkligen lyft kunskapen. Och det ser vi ju mycket för att intresset är jättestort. Och vi ser att många av våra bolag är med på våra kurser för att lära sig. Och vi vet att det ställs klimatkrav där ute. Vi tycker att det viktiga i det här har varit, eller en av de viktiga delarna, är ju samverkan och den förankring som vi ändå gjorde. Vi har ju Jeanette från Skanska med oss här efter mig, och jag tycker att det var väldigt viktigt att vi hade det samarbetet, för att vi som beställare måste ha en nära samverkan med entreprenörerna, för att entreprenören måste titta och ta fram och jobba och ha ansvar för den produkten i våra hus som vi bygger. Precis, hela branschen. Vi har ju också med oss myndigheterna i det här, nära dialog. De kommer ju såklart ut på väldigt formella remisser, alla de här nya föreskrifter, lagkrav, vägledningar som de nu skickar ut. Att vi alla är med och både kommenterar på ett bra sätt. Vi uppfattar att de lyssnar på ett väldigt bra sätt också. Som Susanne sa, så ligger det en ny remiss ute nu. Vi tittar ju på föreskrifter nu som är ute. Att vi kan titta på och få med då att Boverket tittar nu på hur den här datan och vägledningen ska se ut för att göra detta. Vi ser att vi kanske måste höja kvaliteten på datan. Jag skulle tro att Jeanette kommer prata mer om det. Det här är ju någonting som är ganska svårt för oss beställare att kanske förstå. Vad är kvalitet på den datan som vi har för att ställa våra klimatkrav framåt? Våra beställare har ofta, säger jag, vi är som 320 drygt bolag runt om i hela Sverige. Det är en väldigt blandad kunskap runt om i landet. Vad är då kvalitet på data? Hur ska vi hantera det? Det är faktiskt väldigt svårt. Tillbaka till kunskapslyftet, kan man säga. Men digitalisering är såklart otroligt viktigt där, och informationsmodeller, och hur hittar vi liksom rätt sätt genom byggprocessen, för att jag tyckte liksom, ni pratar om det, arbeta smart och kvalitet plus den här förenklingen måste det vara det digitalisering skapar. Och vi landar väldigt fort in i att vi måste ställa rätt krav och regler, och vi måste se dem som en helhet, för när vi ökar på krav och regler i alla skeden genom byggprocessen, så kostar det oftast mer. Varje krav är lätt att det kostar mer pengar, så vi måste se rätt krav och rätt regler som en helhet, brukar vi säga. Och vi måste hålla nere på mängden krav och verkligen se vad är det som möter funktionen på våra hus, så att vi kan åstadkomma bostäder för alla och inte öka då kostnader utifrån regelkraven. För det var tidshållare här. Ja, men det var min sista bild. Mycket prat runt det där, va, Anna? Jätteintressant, Sofia, att höra om hur ni har gjort. Och för att lyfta så många
samtidigt, det här kunskapslyftet eller vad man ska kalla det för. Superintressant. Vi hade en fråga i chatten, eller hur Susanne? Men jag vet inte, du kanske svarade på den sen, men att det var själva kostnadskalkylen som låg till grund för klimatberäkningarna, alltså inte en BIM-modell. Exakt. Nu hade vi ett företag som inte hade en kalkyl, utan då tittade man på en modell. Så att vi har gjort det, men det var ett undantag. Det var kostnadskalkylen som låg till bas i de flesta fallen. Mm. Jag har en fråga som jag är lite nyfiken på. Klimatkrav till rimlig kostnad. Vad får det kosta nu med de här ökade kraven? Ja, och det är ju en intressant fråga som är vad vi tittade på mycket när vi gjorde det här projektet. Det var ju att hitta ett sätt att, liksom att klimatkalkylen och beräkningen inte får bli för dyr i sig. Att effektivisera den processen, och där såg vi att, liksom att digitalisera överföringen mellan kalkylen och alltså mellan kostnadskalkylen och klimatkalkylen då var en viktig del att få ner tiden det tar, kan man säga. Och då måste man förstå hur kvaliteten är på både kostnadskalkylen, för det säger vad du får för kvalitet sen på klimatkalkylen. Mm. Såklart. Och sen är det ju också kopplat till vad kostar då det huset som du ställer krav på utifrån en klimatkalkyl. Det får ju inte heller bli för dyrt. Här finns ju två kostnadsaspekter som vi hela tiden måste värdera faktiskt. Mm. Och sen är det ju väldigt viktigt att för att ställa det här i en offentlig upphandling, att det går att likställa de kraven som du ställer. Och kunna förstå både att kraven är likställda och att du kan utvärdera sen det du får tillbaka i anbud på ett likvärdigt sätt. Annars så klarar vi inte att göra upphandlingen. Och här är också väldigt viktigt att vi i det här samarbetet med entreprenörer så att vi kan ställa de här kraven och inte landa i överklagarna. För det är ett av våra stora problem, kan man säga. När våra beställare ställer utökade krav i upphandlingen så riskerar man ofta ett överklagande. Och det kostar pengar, och då ställer våra beställare inte kraven istället. Så här, då faller vi tillbaka i och köper för billigaste pengar i alla fall. Så här är ett dilemma vi har, och det är därför återigen kunskapshöjningen och samverkan är så viktig för att vi ska komma fram. För det driver snabbt kostnader, och då gör vi det inte. För att man har så himla tuffa krav på att pressa priserna mot den målgruppen. För så ser ägardirektiven ut i allmännyttan. Vi ska leverera bostäder till de som har det sämst ställt på marknaden. Mm. Ja, men det här är ju, jag förstår utmaningen. Tack för att du så bra sätter ord på det. Jag tror att vi ska gå vidare däremot. Vi har en sista fråga från Kenneth här. Var ställer du kravet på klimatkalkyl i AMA AF? Jag har inte den kapitelstrukturen i huvudet, men du måste ju få med den i dina upphandlingsunderlag såklart, i hur du ställer det kravet. Det kan man göra på olika sätt, skulle jag vilja påstå. Ja. Ja. Och nu så det är jättebra, tack. Nu ska vi gå vidare, för nu är det Jeanettes tur att berätta, och då tror jag att nästa fråga som ställdes i chatten får lite svar. Varsågod Jeanette. Ja, vad bra. Ser ni min bild nu? Ja. Toppen. Då ska vi se. Jeanette Svedlundin heter jag, och jag jobbar på Skanska Sverige, och jag ska ta vid här nu efter Sofia och Susanne. Prata om digital informationshantering, och jag har till och med sagt att det är en förutsättning för trovärdiga klimatberäkningar. Och anledningen till att jag säger det är ju att det är omöjligt att hantera de här mängden data på annat sätt än att vi har digitala flöden. Ska vi sitta och handknacka det här? Det går inte. När vi räknar en kalkyl till exempel sitter man inte och handknackar, utan här måste vi ha systemstöd för detta. Jag vill också säga och knyta an till det som både Susanne och Sofia sa här, att digitalisering, alltså det
att vi verkligen ska få liksom en skjuts i den här resan, så ska man nyttja det som händer inom klimat- och hållbarhetsområdet. För det behövs, digitaliseringen behövs där. Och när man får ordning på de här indata och allt vi behöver ha här, så får vi så mycket mer på köpet. Så det är rätt få som säger nej till att vi ska ha mer hållbarhet. De flesta har det liksom ganska tydliga mål och behöver hänga med där för att vara relevanta på marknaden. Och då får man med sig en del andra frågor på köpet. Så nyttja de här frågorna för att driva digitalisering överlag är ett hett tips. För det är svårt att säga nej till denna. Jag jobbar ju med klimatfrågan på Skanska, och jag har varit med och drivit hållbarhetsfrågor på Skanska sedan 2008. Och jag är ju liksom, kommer ju från hållbarhetssidan. Jag har inte haft något eget intresse i digitalisering egentligen, men det är ju sista åren så har jag ju sett att för att vi ska komma vidare inom klimatfrågan så måste vi nyttja digitalisering. Det är vårt verktyg. Så därav har det blivit mycket mer relevant för både mig och mina kollegor, ska jag säga. Men vad är det egentligen vi tittar på då när vi räknar på klimatpåverkan? Vad är det vi pratar om? Det är lätt emellanåt att man förutsätter att alla liksom har koll på det här. Men när vi räknar klimatpåverkan från ett byggnad där vi faktiskt ska leverera då, bland annat då till Sofia och hennes företag i allmännyttan, så är det all miljöpåverkan från tillverkning av material. Det är alla transporter som de här, när man flyttar materialen från vår leverantör till vår byggarbetsplats. Och sen är det också det som sker på byggarbetsplatsen, alla arbetsmaskiner, all bränsle, all förbrukning av form av driften av bodar och etablering och så vidare. Allt det här ska vi ha koll på då när det gäller vilken klimatpåverkan det ger upphov till. Och sen när man tittar på hela livscykeln av ett byggnadsverk, så räknar man ju även på hur klimatpåverkan ser ut från både när man har ett underhåll och ett reparationer och utbyten, energianvändningen under byggnadens livslängd och även när det ska rivas sen. De flesta krav i dagsläget och det som Boverket ställer krav på, det är den här första delen, det som heter byggskedet, och man kallar det för A1 A5. Det är det som man i första hand just nu ställer krav på, ska jag säga. Ska man verkligen optimera en byggnad, så ska man ju vara medveten om att det är hela livscykeln som är relevant. Så man inte suboptimerar, fattar beslut om att vi gör ett jättebra hus i byggskedet, men vi har en jättehög energianvändning och vi måste byta ut produkterna väldigt ofta. Då har vi inte vunnit så mycket. Men av mognaden i branschen, och det handlar om här, det är hur mogna vi är i branschen, så hanterar vi i första hand nu byggskedet. Bara som man är med på det, det är liksom inte mål. Vi är inte framme än, utan det är steg på vägen, och det är därför Boverket också har lagstiftningen avgränsad till just det här första byggskedet. Så det är det vi avser här när vi pratar om miljöpåverkan och klimatpåverkan. Men vad är det då vi egentligen räknar med? Vad är det vi behöver för att kunna räkna? Och då mäter vi klimatpåverkan i koldioxidekvivalenter. Och det vi behöver ha som indata, det är mängderna material. Vad är det vi har byggt in här? Vad är det för byggprodukter? Vad är det för material vi har byggt in? Hur mycket har vi byggt in? Det är liksom, det är indata. Och vi behöver också ha mängden energi som har gått åt, det jag sa, bränslen och så vidare. Och annan energianvändning. Och vi behöver också ha, vad är det för transportarbete som har gjorts då för att leverera våra produkter till vår byggarbetsplats. Det här är liksom indatat, och då gäller det ju att fundera på var har vi de här datorna för att kunna göra det här effektivt, för att kunna göra den här kopplingen och digitalisera. Den andra indatat vi behöver ha är ju själva miljödatat. Så vi har mängden av material, och vi ska sedan ha ett miljödata för varje mängd som vi egentligen då tar fram, måste också ha ett miljödata. Och då finns det som heter generiska data, och de är egentligen då representativa för marknaden, kan man säga. Det är om jag talar om att jag har en betong här av en viss kvalitet, och så gångrar jag det med miljödata, det är alltså hur mycket miljöpåverkan, klimatpåverkan har gett upphov till för att tillverka en viss betong. Och så är det ett genomsnitt på hur betong tillverkas i Sverige. Och sen finns det också det som heter specifika klimatdata. Och när det är specifika klimatdata, då pratar man om oftast om EPD:er, miljövarudeklarationer eller liknande. Det är också sådana här begrepp som vi slänger oss med lätt, EPD:er, det heter miljövarudeklarationer. Och
det avser egentligen då en väldigt specifik produkt. Talar om att det här är en betong, om jag tar exempel betong, det här är betong från en viss tillverkare och det är den här miljöpåverkan vi ska räkna med. Då får vi ju mycket bättre kvalitet på vår beräkning om vi vet vad vi har byggt in och vi använder rätt data istället för det här generiska som är liksom representativ för marknaden. Och jag vill bara kort säga om vad är en EPD. En EPD redovisar då miljöprestandan ur ett livscykelperspektiv. Och väldigt, väldigt förenklat så kan man ju bara tänka på att säga att det här, vi har en liter mjölk. En liter mjölk innehåller en innehållsförteckning. Den talar om att det finns så här mycket protein, kolhydrater och fett. Den skulle också kunna tala om då att det har genererat så här mycket klimatpåverkan, så här mycket försurning, så här mycket övergödning för att tillverka den här liten mjölk. På samma sätt som en innehållsförteckning fast talar om hur mycket miljöpåverkan som har genererats. Det är det som är liksom syftet med de här EPD:erna. Och då är ett antal regelverk som styr det här och det ska också vara tredjepartsgranskat och så vidare. För att man ska veta att det här är beräknat på rätt sätt. Förenklat sagt är det som en EPD är. Kommer visa sig att riktigt så enkelt är det såklart inte, men för att få en känsla av vad specifika data det är för någonting. Och våra behov här nu då, för att kunna göra det här. Vi behöver tillgången upp till mängder, vi behöver tillgången till kvalitetssäkrad miljö- och klimatdata. Vi kan inte plocka de här varifrån som helst. Boverket talar om för oss till exempel att ska vi göra den här klimatdeklarationen till oss så ska vi använda deras miljödatabas med generiska data. Så då har de låst fast, det är de här datorna som gäller. Om ni inte har specifika LCA-data som är, så att ni vet, då får vi nyttja EPD:erna då, till exempel. Så ändra boverksdata eller EPD:erna. När det gäller lagstiftningen ska jag säga då. Ett annat behov som vi är väldigt starkt är att vi behöver utvärdera klimatpåverkan. När vi jobbar med att räkna på klimat är ju en sak. Då höjer vi kunskapsnivån och det är där det här Boverkets lagstiftning egentligen syftar till att börja att höja lägsta nivån. Men vi måste ju kunna räkna klimatpåverkan samtidigt som vi utvärderar andra parametrar. Vi kommer ju aldrig bara kunna utvärdera en parameter. Vi kommer behöva säkerställa att vi uppfyller andra krav, till exempel tekniska egenskaper och så vidare, funktionella krav. Vi är ju också intresserade av kostnaden. Vi vill ju se vad kostar det och när vi gör ett visst val, en viss utformning. Så vi behöver koppla ihop olika data här. Vi behöver få fram klimatpåverkan samtidigt som vi ser annan information. Och det är därför jag menar på att den här digitaliseringsresan den går ju hand i hand med all annan information vi behöver ha om våra produkter. Klimatinformationen hänger liksom inte löst vid sidan av, utan den ska ju integreras bland annat all annan information, och det är däråt utvecklingen drivs, tycker jag. Så vi behöver också integrera det här i våra processer och nyttja data från olika källor och olika system. Som kom någon fråga här om tidigare, så läste jag här från Kajsa om att nyttja 3D-modellerna i tidigt skede. Det är klart att vi måste kunna nyttja den informationen vi har. Var har vi våra mängder i det skedet som vi befinner oss i byggprocessen. Det är där vi ska kunna räkna med för att uppfylla de kraven vi har då. Det här måste göras digitalt. Vi måste koppla ihop det här digitalt, automatisera, för det blir alldeles för tidskrävande annars. Och det håller ingen, blir inte kvalitet på det heller. Så när vi nyttjar information från befintlig information som vi redan har i byggprocesserna, så kan vi dels nyttja mängderna från kalkylen. Skanska har jobbat med och kopplat ihop sitt kalkylsystem med miljöpåverkan. Det är egentligen samma som det här BM-verktyget, fast vi har ett mer sofistikerat in-house-variant. Och jag vill vara väldigt tydlig med här att det är inte vissa mjukvaror som ska styra det här, utan det är våra behov. Det ska vara liksom kravställningar som gör att vi ska kunna veta att det vi gör uppfyller kraven, inte att det är ett visst verktyg, för verktygen i sig klarar att räkna, men det är vad vi stoppar in i verktygen som kommer vara viktigt. Så den här kravställningen, vad är det vi ska ha in i verktygen som är det absolut viktigaste. Och när vi nyttjar data från kalkylerna så ställer det ju vissa krav
kalkylen. Och det är samma när vi nyttjar data från, vi kan göra mängdavtagningar från modellen också. Men bara för vi har en mängdavtagning från modellen så är vi liksom inte hemma. En modell har ju, när vi ibland pratar om, ja det finns modeller, men modellerna är ju jätteolika. Om vi har en A-modell, en K-modell, de har helt olika syften. Och de här syftena är inte per automatik till för att räkna klimat. Så vi behöver vara väldigt noga med att kravställa på vad behöver vi ha ut från en modell. Vilken information behöver finnas för att vi ska kunna nyttja den här mängdavtagningen på rätt sätt. Dessutom en modell får inte heller, i kalkylen så har vi till exempel spill och vi har ju kostnader och så vidare. Och vi har också transporterna inlagda emellanåt. Det har vi ju inte i modellen, så man behöver göra en koppling så att man också får spill och även annan information då som man behöver ha. Men det viktiga är, får man till en mängdavtagning så får man bara hålla tungan rätt i mun och förstå vad är det för någonting det visar, vad kan vi nyttja den här till. Och det här funkar ju alldeles utmärkt, men man behöver kravställa. Och det här kan man då automatisera och koppla ihop med miljödata, och det är ju här vi behöver ha det här liksom språket. Och kvaliteten på beräkningen beror helt på indata. Har vi bra upplösning på vår kalkyl, har vi bra indata i våra modeller och rätt mängdavtagning och så vidare, ja, då får vi bra resultat här. Och det är samma indata från miljödata då. Men det finns några utmaningar i det här, och vi måste ju vara väldigt tydliga med vad som ingår i en beräkning. I klimatdeklarationen till exempel så säger man att det ska vara bärande konstruktionsdelar, klimatskärm och inneväggar. Vi ska räkna det här byggskedet A1 till A5 och man ska redovisa det i klimatpåverkan per BTA. Då kan man ju tänka här, om jag sätter i händerna på någon på Skanska och säger plocka ut de bärande konstruktionsdelen av klimatskärmen, så kommer jag få olika svar här. Liksom, det kommer betyda lite olika beroende på vad du själv sitter på för kompetens. Så här är det superviktigt. För om vi tolkar de här skrivningarna olika så kommer vi räkna olika. Och någonstans här är man ute efter en jämförelse. Och här kommer ju potentialen att nyttja våra branschgemensamma klassificeringssystem. Att här har vi det går ju lite segt med att implementera det, tycker jag. Det är säkert många som känner en frustration. Det utvecklas jättemycket bra saker, men vi är otroligt dåliga på att använda det. Här finns det en möjlighet att kan man nyttja det här så löser vi en del av den här problematiken. Det är helt nödvändigt. Sen behöver vi tillgång till digitala EPD, sådana här specifika information. Det här är då för den här enkla lilla mjölkliten är inte så enkel. Vanligtvis kommer det här i en PDF. Ska du sitta och knappa in här? Ja, vänta, ska vi se här. Det var 0,00000. Alltså det går inte att sitta och knappa sånt här manuellt. Du måste kunna läsa det digitalt. Och det är ju på gång. Fler och fler av de här EPD:erna blir tillgängliga digitalt så att vi kan hämta hem dem. Det är så lätt att göra fel här. Och det gör man ju inte. Så är det när man hanterar den här typen av siffror. Och vilka data ska du plocka ut här? För de här specifika datorna sätter man det i händerna på någon som ska säga välj nu den här produkten som är bäst här. Det krävs en del kunskap för att veta vad är det du ska titta på de här datorna. Vad är det du ska jämföra? Det är också en utmaning för att det ska bli rätt kvalitet. Det finns en lösning här. För i flera branschgemensamma projekt så har vi sett att det här är några av de utmaningarna som verkligen finns. Så vi har jobbat med hjälp av Smart Built Environment. Har vi skapat något som heter Byggsektorns resurshub. Och den här kommer finnas tillgänglig via EVL. Här har vi tillgängliggjort både alltså kvalitetssäkrad miljö- och klimatdata. Man får en viss, man har möjlighet till en gemensam granskningsprocess som talar om okej, det är de här datorna som är relevanta. Om det är någon omräkning som behöver göras så gör vi den gemensamt här på ett ställe. Och den blir också möjlighet att hämta hem då via API-er eller också, det finns en manuell sökning också att man går in i webbtjänsten och söker. Men den stora finessen är ju här att du ska kunna hämta hem det här digitalt. Och det kan man också då göra både med Boverkets data kommer finnas här, Trafikverkets data kommer finnas här. Och man har ju ibland olika format som man vill jobba med. Och det finns också möjlighet att transformera mellan olika format här.
Jag kommer inte ha möjlighet att fördjupa mig supermycket i vad den här handlar om, men den kommer hjälpa oss underlätta, och det finns liksom inget egenvärde att vi ska ha massa kvalitetsgranskningar och sådär såklart. Det bästa är ju att det görs vid källan, men tills vidare så är det här ett sätt för oss att hantera det. Och det här kommer vara öppet. Den finns via IVL. Vi kommer inte hitta den där än. Det är några små grejer som behöver vara fixade innan vi slår på stora trumman så att man verkligen kan koppla upp sig. Men det här är ett försök att faktiskt kunna samla på ett ställe så att vi kan hämta hem via API. En kort summering här. Tillgången på indata styr hur bra vi kan räkna. Vi kan nyttja både modellen, vi kan nyttja kalkylen, men det kommer med de här programmen är inte gjorda för att räkna klimat från början, så man behöver göra en liksom kravspec på vad behöver man ha för att det faktiskt ska kunna gå att göra det här, och också förstå om vi är i tidiga skeden, och då är det helt okej att jobba med en modell som ger svar på de stora penseldragen. Det är ju så vi gör de tidiga modellerna. Det gäller ju även klimat, att du får liksom de stora viktiga posterna, vad betyder de? För att vi verkligen ska förstå att vi pratar om samma saker, så måste vi kunna nyttja de här gemensamma klassificeringssystemen. Vi har ju framförallt i den här målgruppen, tänker jag, ett stort ansvar att försöka visa värdet av. Det är ju här värdet kommer. Jag blir otroligt frustrerad när jag pratar om det här, men det hör väl kanske till. Och ökad digitaliserad, ökad trovärdighet. Tänk er själv att ni sitter och knappar in från det här EPD:n, så lovar jag att vi kommer att ha olika svar av de 100 som är med här, för man klarar inte att hålla på att knappa in den mängden data. Liksom. Och sista här vill jag bara skicka med att det är ju inte ett företag eller en organisation som löser det här, utan här måste vi tillsammans visa på mervärdena och samverka. Och det gäller också i alla de här utvecklingsinitiativen som drivs i branschen, för att vi jobbar ju mot samma mål, och här måste vi måste ta oss tiden att jobba ihop här. Så vi inte driver liksom 100 parallella spår, utan att vi verkligen ser att det är inte liksom det är inte ett företag som står som vinnare här, sen det måste funka för branschen. Annars vi får liksom inte det händer, vi får inte till förändringen. Tack. Och den är vi mån om att få till. Ja men tack. Jag har säkert många med mig här som känner en väldigt sense of urgency när vi hör dig prata. Så jag håller med om att det här är oerhört angeläget. Samtidigt så får man ju lite, man blir nästan lite stressad kan jag känna. Sådär. Hur ska vi göra? Hur ska vi åstadkomma allt det här? Och vi kan inte, eller? Har vi rätt kompetens? Om du skulle få frågan då, vad behöver man för kompetens för att kunna kravställa det här korrekt? Jag tror man behöver ju framförallt förmågan att jobba över olika kompetensområden som inte är så vana att jobba tillsammans. För annars så löser man en fråga i taget. Och då, vi som kan hållbarhetssidan vet ju, okej, vi behöver ha ut de här sakerna för att vi ska kunna jobba eller integrera det här på ett effektivt sätt. Men däremot så förstår vi ju inte allt annat såklart, och då finns det andra som förstår det. Vi måste få ihop de här olika kravspesarna, för annars blir det här otroligt kostnadsdrivande. Ja. Vi måste ju se att vi slår flera flugor i en smäll här, och det kan vi ju göra när vi får igång de här dialogerna. Men jag upplever ju att det är mycket mer en begränsning i vad, alltså organisationsmässigt och mänskligt, att vi har barriärer än att det finns tekniska utmaningar i det här. De tekniska utmaningarna ser jag som väldigt det är inte det som är bekymret. Liksom. Det är att vi ska förstå hur vi nyttjar det här på ett bra sätt. Och inte vänta på att förändringen drivs av någon annan. Nej, det är sant. Jag ser att det sprutar frågor här i chatten. Mm. Vill du hjälpa mig att filtrera lite? Välja ut någon fråga som vi hinner med? Ja, mycket positiv feedback till dig, Jeanette, för den här helheten du lyfter.
Jag vet inte vilken jag ska lyfta. Det fanns någonting här kring vad som är mest kritiskt, korrekta mängder, korrekt beräkning, korrekt YPD-data. Men det låter nästan som att du var inne på lite andra saker, Jeanette. Lite mer systemfrågor som är kritiskt här. Men jag tänker att korrekta mängder är ju väldigt viktigt, men för att vi ska kunna få ut dem, till exempel om man ska börja då behöver vi ju kravställa både på så vi förstår var har vi de här mängderna egentligen, var har vi den här informationen som behöver integreras, och ja, det är svårt, men ibland hänger man upp sig lite på att det är LCA-verktygen som är liksom, bara vi har rätt verktyg så löser det sig. Men de här LCA-verktygen på marknaden, de räknar på det du stoppar in. Och stoppar vi in olika saker, det blir inget jämförbart, spelar ingen roll vilka verktyg du har. Förstår ni vad jag menar? Det liksom är, vi måste vara överens om den här kravspecen på vad det är egentligen vad är det vi pratar om här, vad är det för indata. Då måste vi ta hjälp av klassificeringar och så vidare. Det är det som hjälper oss här. Mm. Om jag uttrycker mig. Sen EPD-datan är ju också superviktig, men här ska ju inte, vi kan inte begära att alla ska förstå den EPD, utan här behöver vi ta hjälp och hjälpa varandra att vi utvärderar det här tillsammans. För en EPD i sig är en hel förmiddag i sig när man pratar om EPD och verkligen förstår det. Vi vill ju inte att det är den som, vi vill ju inte köpa från den som är bäst på att man liksom räkna lite finurligt. Om ni förstår mina. Det vill vi inte, utan det måste vara granskning där. Tusen tack. Jag tänkte avsluta med en sista fråga till dig, Susanne. BIM Alliance fick ju just ta del av den här remissen över Boverkets förslag till färdplan för utveckling av regler om klimatdeklaration av byggnader. Det innehåller ju en tänkt färdplan då, med utveckling av klimatkraven över tid. Den har precis kommit ut, men jag vet att du har kikat lite. Finns det någonting du vill skicka med här nu till lyssnarna om hur BIM Alliance tänker jobba vidare? Ja, precis. Och det som ju precis är nu, det är ju att fram till på fredag så är det ju det lagförslaget som ligger som har jobbats fram under de gångna åren. Så det är ju där vi är nu. Men nu så har också Boverket fått regeringens uppdrag att blicka framåt mot 2027, hur de här reglerna ska utvecklas och hur man kan komma fram mot gränsvärden också år 2027 och en färdplan för det. Och den rapporten, det är den som regeringskansliet nu har skickat ut, och den är på remiss fram till 2 juni. Så att det jag framförallt vill skicka med, det är väl att man kikar in i den rapporten och tar del av färdplanen. Och så kommer ju, vi har ju en intressentgrupp för miljö och material, och Johan Söderqvist som leder den, han har inte möjlighet att vara med idag. Men i den grupperingen så kommer vi att ta med den här remissen. Och det som Jeanette var lite inne på det, att det är viktigt att nyttja branschgemensamma klassificeringar. Det görs väldigt mycket inom smart bild, och branschen gör mycket för att skapa strukturer för att kunna använda digitaliseringsmöjligheter till att följa upp krav. Men här känner jag en plikt från BIM Alliance och också när det gick i samhällsbyggnad och smart bild, att vi hjälper till. Och Boverket är väldigt lyhörda att koppla ihop det här arbetet som görs, så att vi inte får, så att det inte blir isolerade rörelser här från lagstiftarens sida och branschinitiativen, utan vi korskopplar det här. Det tänker jag är jätteviktigt att vi alla bidrar till det. Och Boverket och regeringskansliet är väldigt lyhörda för att förstå. Det är rätt komplext det vi pratar om, men att vi hjälper till att göra den bilden. Ja, att korskoppla det så att det blir så bra som möjligt. Det som ligger nu, det ligger nu på något sätt. Men det kommer fler lagar här om styrning framöver. Mm. Tack. Hörrni, tack. Särskilt tack till Jeanette och Sofia för jätteintressanta dragningar. Vi har dragit över med 1 minut, så att jag avslutar nu helt enkelt. Så ses vi snart igen, hoppas jag. Och tack för inbjudan att få prata. Glömde säga det. Ja, tack Sofia och Anna och Jeanette och alla ni deltagare. Och så får vi släppa er iväg på en bra arbetsdag.
Och så som sagt så syns vi snart igen. Tack så mycket. Tack. Hej hej. Hej hej.